Jag sitter och tittar på vloggar på YouTube. Och det är en kille, han är och besöker en kompis i Los Angeles. Men den här kompisen har mössa på sig. Vintermössa. Alltså, vi pratar Los Angeles. Jag kan inte säga att de har någon vinter där direkt, tror jag. Men jag har aldrig förstått det här. För det är här i Sverige med folk som går med mössa på sig på mitt i sommar. 25 grader varmt så kommer de med mössa. Är det sånt måste vara cool för att ha mössa? Eller finns det någon annan anledning? Eller är jag bara för gammal för att förstå varför? Ja, kanske det är det. God morgon förresten och välkomna till en ny vlogg. Någonting jag upptäckte när jag ska göra YouTube-videos. Om du tittar på YouTube på vad andra har för utrustning är att du kan köpa precis hur mycket utrustning som helst. Det finns hur mycket kameror, väskor, kablar. Alltså hur mycket grejer som helst. Så om du tittar på andra vloggare som gör YouTube-videor så kan du se vad de använder. Så om du skulle köpa allt det som de använder så har du fått lägga hundratusentals kronor bara på utrustning. Och det tänker inte jag göra. Men jag har köpt en del grejer då. Så det räcker och blir över. Hopp. Får åka och hämta min Linda för att hon kollar inte när bussarna går hem när hon åker någonstans. Eller om det går några bussar, planerar inte sin hemfärd utan bara sin ditfärd. Och det är liksom, nu får jag köra och hämta henne i Sära. Det är typ 3,5 mil, det är 7 mil fram och tillbaka. Jag tycker om man ska åka någonstans så får man ju planera hur ska jag ta mig dit. Och om man inte vet att någon kör hem en eller hämtar den så får man ju tänka, hur ska jag ta mig hem? Och tänka, nej det går inte att ta sig hem, då kan jag inte åka. Så är det lite. Men det funkar inte här. Nu åker jag, hämtar den här. Häng med. Om det nu inte vore för alla rättigheter och grejer som har med musik att göra så hade vi fått höra Sabaton i bakgrunden. Men det går inte. Att då kommer YouTube in och släcker in min lilla video. Så det går inte. Men ni får ju tänka er att jag sitter och headbangar här själva. Vilket skitväder alltså. Finns det någon sol i det här landet eller? Då kommer den där repliken till hans igen. Is there no sun in this cursed land? Men det stämmer faktiskt. Att det är ingen sol i det här förbannade landet. Jag är så trött på det här. 9 dagar regn och mulet och 1 dag sol. Suck. Man vet när man börjar närma sig Säre för då möter man typ en Porsche stadsjeep. Jag mötte 2 stycken på typ 400 meter där. Och jag förstår inte, varför bygger Porsche en stadsjeep? Det är en sportbil. Det är ju som att bygga en stadsjeep av en Lamborghini nästan. Det är helt otroligt. Och sen också duggar det tätt med golfbanorna helt plötsligt. Konstigt nog så ringa ut och putta vid det här laget. Jag trodde de gjorde det året om, vilka tider som helst. Tydligen inte. Jag har hittat henne. Jag upptäckte också att det här är ingen stor väg och jag körde inte fort. Men helt plötsligt så pang så kommer det ett farthinder och jag hade ju inte saktat ner. Så jag hoppas att jag inte körde sönder bilen nu för då blir jag riktigt förbannad. Man tycker att de i Sära här borde ha råd med skyltar men det tydligen inte är så. Men jag är ju inte i det exklusiva fina området och så här utan jag är lite på sidan om kan man säga. Ja. Alltså det var ju hela friden det som försiggår. Det kan inte vara vår nu. Vad är det för skit som kommer? Hansiken, jag bor i Norrland eller? Nej. Sånt här vill jag inte vara med om. Jag rymmer snart alltså från det här landet. För det här vill jag inte ha. Men mina barn gillar det. Men min kamera gillar inte det. Men
Jag har en kamera som är tålig för sånt här grejer, men den kan jag ta för att det är för mörkt för den. Så, ja, ja. Nej, jag går in igen. Om ni såg på den första 1,5 minuten av vloggen idag, så är det lite konig bild jämfört med nu, eller hur? Jag fattar inte det, varför blir det så? För det här, det är de två klippen är filmade med en Canon 70D, vilket är en kvalitetskamera av SLR-kamera som är, ska vara bra. Och det här är en Canon G7X. Den här klarar låg belysning mycket bättre än 70D. Och om man då ska titta på priset så kostar den ungefär 70D dubbelt så mycket som den här G7X. Antingen så är det jag, antagligen är det som suger på inställningarna på den stora kameran. Man måste fixa någon slags automatik. Jag får kika på det imorgon istället. Men jag säger tack för idag. Det har varit en ovanhärtligt tråkig dag idag. Det har inte hänt någonting egentligen. Det är svårt att göra en daglig vlogg när det inte händer skit. Och det är skräpväder. Så tack för att ni hänger med. Tack för att ni är här. Och tack för alla nya prenumeranter. Vi börjar närma oss 100 nu. Och jag håller på att planera lite för vad jag ska göra när jag når 100. Någon liten grej får man göra. Men vad det är. Det får vi se. Ha det bra. Vi syns imorgon igen. Hej då.